Thank you very much. My boss is paying. Om man gillar att åka karusell så finns möjligheter till det här i Olomouc. Men de flesta som kommer hit för stadens charm och smakupplevelser. Vilket jag är här för. Men först så måste jag bli av med resdammet på klassiskt tjeckiskt manér. Här sitter jag och njuter en kall i badkaret. Just det, jag är på ölspa. Malt, humle och jäst bearbetar just nu min kropp och gör den mjuk och len. Första gången jag hörde talas om ölspa trodde jag att det var ett skämt. Men nu vet jag bättre. Öl är inget tjeckerna skämtar om. Och efter det här, om man vill, kan man ta bastu och relaxrummet strax intill. Badkaret är självklart fyllt med mörk öl, julöl. Så nu är jag i rätt stämning för att ta mig till julmarknaden. I'm freezing. I need some baths, love. Thank you very much. My boss is paying. Václav. Tjeckisk julvärme i form av rom, rött vin och lite frukt. Ja, Olomouc är vackert och det är tack vare svenskar, höll jag på att säga. På grund av svenskar passar nog bättre. För under det 30-åriga kriget, då skövlade de hela stan. Och när man väl byggde upp den igen, då byggde man upp den i den modetrendigt riktiga barockstilen. Olomouc är en liten stad som är välbesökt året om och närheten till Prag bidrar till det. En del kommer hit över dagen och andra stannar längre. Oavsett hur länge man stannar är man här för att ta del av stadens charm. Och vill man uppleva den tillsammans med julmarknaden görs det från helgen innan första advent fram tills julafton. Visst håller ni med om att det är lite mysigt med julmarknad. Men det blir som lite extra mysigt när mörkret har fallit. Eller hur? Kolla här. Ja, lite skillnad, eller hur? Jättemysigt. Ja, det här är bättre. Så här kör vi. Ja, det blir lite mer juligt när alla ljusen får visa upp sitt stämningsfulla sken. Och det tillsammans med musiken och alla dofter så infinner sig den rätta julstämningen. En sak är ju säker, jag kan inte åka härifrån utan att köpa med mig någonting hem och hänga i granen. För snart är det jul. This one I would like, please. This is en hamster eller något sånt där, jag vet inte. Nej. This or this or this. Okay, thank you. You're the best. En liten ledsen julhund. Men nu ska den bli glad. Yes. Merry Christmas. Fregal? The blueberry? Please. Jag gillar julmarknaden. Det är så himla gott. Fast nu måste jag lugna ner mig lite grann. För 2 månader sedan så bokade jag bord på en restaurang som heter Entré. Och det är en restaurang som lockar människor hit från hela världen. Och dit ska jag nu. Restaurang Entré öppnades av stjärnkocken Semek Forey som tidigare jobbade i London på L'Autre Pied. Vilket skvallrar om hög kvalitet. Entré har en interiör där vi gäster har nära kontakt med kockarna. Och en av dem är Adam. How would you describe the atmosphere here? The atmosphere, I think it really depends on the day. Like
Because to be honest, today is a very busy, is a tasting of the new menu, as you can see behind us. So that's the day when everyone is here and we try a lot of new things, so that can be like a little bit crazy. The food you serve, where do you find the inspiration for that? It should be like inspired by nature, so that you will see like not the specific squares or circles, everything is like a little bit chaotic, so it looks like a should look like the nature, like it's just, you know, have its own way, how it grow. So that's our main inspiration. I haven't seen a restaurant like this, to be honest. Like. Ja, naturen är ju inspiration för restaurang Entré. Och då har man självklart fjärilar på sin restaurang. What is the most important thing to create good food? I think you must like the food. Like, if you're not interested in it, then you're not gonna create something good. But if you enjoy it, then you just get that feeling you have, and you wanna make the guests have the same experience. We say like now it's a lot of Swedes coming here. All right, thank you very much. Yeah. We're looking forward to see you. Ole Dole Doff, Kinkelane Koff, Koffelane Binkebane, Ole Dole Doff. Och så till slut, en tiramisu. Och jag väljer absolut inte bort någon av rätterna innan. Och två saker ska jag säga. Restaurang Entré har de två sista åren blivit utsett till Tjeckiens bästa restaurang. Och så prisbilden. En avsmakningsmeny här, 500 kronor. En god avslutning på min vistelse här i Olomouc. Jag är ledsen, men jag kan inte låta bli. Ha, tiramisu.